välkomna till Lunds universitets digitala bokmässa och extra välkomna till dig Johanna Gustafsson Lundberg. Tackar. Vi ska prata om en nyutgiven bok som du är en av två redaktörer för, nämligen den här, Människan och etiken. Välgrundad moral i en polariserad tid. Jättespännande. Men det här är ju inte bara en antologi vilken som helst, det är också en vänbok till Göran Bexell. Mm. Ska vi börja den änden? Varför har ni gjort en bok till Göran Bexell? Precis. Jo, Göran Bexell fyllde förra året 75 år. Och hans doktorander var något slarviga när han fyllde 65. Men då tänkte vi att då tar vi igen det nu. Och vi är ju faktiskt en ganska stor grupp som Göran Bexell då handledde under en viss period. Så då tänkte vi att nu ska vi uppmärksamma detta och på hans 75-årsdag överlämna en vänbok. Som sätter fokus på vad de etiska frågorna rör sig idag och också säger någonting om i vilken kontext de här frågorna diskuteras. För Göran Bexell är inte bara tidigare rektor för Lunds universitet utan också professor i etik. Precis, och det är ju egenskap av professor i etik som vi har gjort den här boken då. Vi har alla som medverkar varit doktorander för Göran en gång i tiden. Vad spännande. Mm. Vad har Göran betytt för etikämnet i Lund? Otroligt mycket skulle jag säga. Om man tänker på, jag var ju själv doktorand för Göran mellan 95 och 2000. Och det som präglade miljön som Göran ledde skulle jag säga var mångfald, frihet och stringens. Och det är en kombination som jag tror också möjligen var lite symptomatisk för tiden. För att det var stora miljöer, vi var många. Och det är inte lika generöst med resurser idag. Så att det är en annan situation. Lika spännande och stringent, men möjligen att vi är lite färre i antal idag. För det tänkte jag på när jag läste boken att ni har ju tagit olika inriktningar sen i karriären. Det är ju jättespännande vilka olika bidrag det är. Det är inte, ni är inte i samma fåra efter disputation allihopa. Oh nej, inte alls. Och det var också en sådan poäng faktiskt att få sätta ihop den här boken. Att för studenter som nu läser våra ämnen ger en liksom liten inblick i att alla stannar ju inte, eller rättare sagt långt ifrån alla kan man ju säga när man läser den här boken, blir inte kvar vid universitetet men fortsätter att jobba med de etiska frågeställningarna på lite olika sätt och i olika sammanhang. Mm. Och det tänker jag är en faktiskt poäng med den här boken. Verkligen. Mm. Tänker vi ska dyka in i etiken nu. Ja! Ja, och prata om ditt bidrag som du har skrivit tillsammans med Mats Aldén. Och där utgår ni från Göran Bexells teori om välgrundad moraluppfattning. Ja. Ska vi börja innan vi går in på vad ni har gjort att prata om? Vad innebär den här teorin? Teorin om en välgrundad moraluppfattning kan jag villigt erkänna att det hade sig något knastrigt när jag själv höll på som doktorand då. Men insåg ju inte då hur viktig just det här begreppet välgrundad skulle komma att bli, inte minst idag. Precis som du sa här så är ju undertiteln välgrundad moral i en polariserad tid. Det är ju så att när man befinner sig i ämnet etik och så är man ofta väldigt efterfrågad. Etik är ju detta att vi ständigt alla oavsett vilka vi är till och från befinner oss i mer eller mindre skarpa moraliska lägen där vi på något vis avkrävs ställningstaganden. Och då är ju ett sätt att närma sig detta i vardagen att säga att det finns någon slags sunt förnuft. Och utan det skulle vi inte överleva för vi står ju inte hela tiden och så att säga väger och vrider och vänder på varenda handling vi tänker oss att genomföra. Men när vi nu tittar på de debatter som förs i samtiden i olika ganska komplexa frågor så har vi upplevt att man avkrävs både snabb hantering, snabb positionering och med det följer då viss förenkling. Och det behöver inte vara ett problem alltid. Men vi vill med att, vad ska man säga, återuppliva eller aktualisera det här begreppet påpeka att etiska ställningstaganden, positioner som innehåller etiska överväganden, de är liksom möjliga att strukturera upp och underbygga något mer precist än
att man bara tycker till. Mm. Och det har olika funktioner, så jag säger inte att man inte ska tycka och resonera och debattera. Men man ska också ha klart för sig att etiken är mer än sunt förnuft. Det är också ett sätt att argumentera på ett, vad ska man säga, på ett sätt som tar flera kriterier i beaktande. Ja, för ni skriver ju också i ert kapitel att vi lever i en tid som är mer demokratisk än någonsin. Ja. Ja. Ja, och det där kan man ju diskutera. Du kastar oss in i den ena efter den andra svåra frågan. Och stora. Ja, det skulle man ju kunna säga i den meningen att apropå det här att det briserar debatter hela tiden i olika frågor, så har ju sociala medier naturligtvis bidragit till den demokratiseringen. Man kan tänka sig att upprop som MeToo inte hade varit möjliga och fått den spridningen utan den här funktionen. Och samtidigt som det är sagt, så finns det naturligtvis, och det är viktigt att säga också tror jag, en baksida med detta. Att vi har också en tid där det framförs väldigt mycket hat, väldigt mycket aggression som ytterst sett riskerar att, vad ska vi säga, nedmontera det friska demokratiska samtalet. Mm. För om vi då återvänder till Bexells teori här om den välgrundade moraluppfattningen. Ni bryter till och med ner den, eller det är Bexell som gjorde 4 nivåer. Ja. Skulle du vilja dyka ner lite i vad den innebar? Ja, liksom, vi behöver inte ta varje nivå. Nej. För då blir det en miniföreläsning. Men en poäng som är viktig där, det är ju att om du och jag resonerar kring en specifik fråga, då kan man tänka att i ett första steg så kan vi enas om att någon slags verklighetsbild, att så här ligger det till, det här är frågan. Vi kan empiriskt undersöka och belysa den, och vi kan då enas kring att så här ser det ut. Däremot så kanske du då har en lösning på detta eller en ingång i detta som ser annorlunda ut än min, därför att du och jag delar inte ideologiska övertygelser till exempel. Och en poäng med den här de här 4 kriterierna, det är ju just att man gör en sådan grundläggande skillnad. Och redan där kan man då fundera på, det finns ju någonting intressant i att vi kan faktiskt dela, vi kan säga att så här ser det ut i den här frågan. Men beroende på att du har en, ja du kanske har en religiös övertygelse av något slag, jag har en politisk av ett annat, så kommer du och jag till olika slutsatser om hur den här frågan bör hanteras i vårt samhälle. Och någonting som jag tog med mig av att läsa ert kapitel, det är ju framförallt att det här inte behöver leda till relativism. Nej, precis. Det är ju den ena stora poängen. Att bara för att man öppnar upp för att vi kan ha olika ståndpunkter, så har man därmed inte landat i någon form av anything goes. Utan ett av de här delkriterierna är ju att det här samtalet, den här analysen av hur en viss fråga ska hanteras, sker inom vissa normativa ramar, som till exempel människovärdet, och just att det sker inom någon slags demokratiskt grundat samtal helt enkelt. För sen tar ni ju det här ett steg, ni tar Göran Bexells teori ett steg längre och talar om moralisk oenighet. Precis, och det är då den andra poängen tänker jag. Mot relativism, samtidigt som man bereder väg för en mångfald ståndpunkter, så är ju också den välgrundade moraliska oenigheten, och den för vi fram som just ett litet, vad ska man säga, en motpol till att vi kan liksom stå här och tycka och gå emot varandra och aldrig riktigt fördjupa. Vad är det då som gör att du och jag hamnar så olika? Och då säger vi att precis som det finns en välgrundad moraluppfattning där man har tagit de här kriterierna i beaktande, så kan vi också tala om att det faktiskt är så att när vi börjar nysta i hur du bygger din ståndpunkt och jag min, då kan vi upptäcka att vi har faktiskt en ganska välgrundad moralisk oenighet här. Och det är också ett sånt här bidrag till ett samhälle eller en debattsituation, tänker vi, som är otroligt laddad och väldigt snabb, och som inte intresserar sig för den här typen av mer djupgående analyser, som jag tänker också skulle i slutändan kunna föda också en annan respekt för att vi faktiskt tycker olika. För det är ju spännande. Jag tänker mig att Bexell utvecklade sin teori, när var det, 90-tal? Ja. Och nu gör ni det här tillägget som på något sätt speglar vår samtid kanske? Ja, absolut. Och det där är väldigt intressant, för jag, inte bara i fråga om Göran Bexells texter som skrivs på 80-, 90- och början av 2000-tal,
så kan jag även i andra ämnen, och både i min undervisning men och forskning också, uppfatta att delar av de teorier som var väldigt aktuella på 90-talet nu faktiskt återkommer, men i dialog med mer specifika samtidsfrågor. Mm. Jättespännande. Så om vi ska göra det här ännu mer konkret, vi kan ta exempel när man sitter i sitt fikarum på jobbet, i mitt fall på min institution. Man börjar prata och ganska snart så blir det lite laddat, för det är ganska mycket som blir det idag. Ja. Men frågor som man tänker är ganska små. Mm. Alltså, ska vi uppmana studenterna att sitta utspritt nu med hänsyn till corona? Ska vi ha anonyma tentor? Ganska mycket kan bli lite hetsk ganska snabbt. Mm. Om jag då ska följa er här, hur kan man använda detta konkret i sin vardag? Ja, det är ju inte så att jag föreslår då att vi vid fikabordet omedelbart ska dra upp de här kriterierna. Nej, jag tänker att det blir en annan typ av dålig stämning då. Mm. Det blir en annan typ av dålig stämning, det kan jag garantera. Men däremot så kan man ju tänka att enskilda frågor, som du säger, som snabbt blir väldigt laddade, att man backa lite och försöka sätta dem i perspektiv. Det tror jag är ett första viktigt steg. Och det tror jag också på något vis förekommer kring de här fikaborden. Mer än vad vi ibland tänker. Men sen bara den här, att man funderar, bara den här distinktionen att nu säger du så här i en viss fråga. Men tänker vi inte rätt så lika innan vi försöker beskriva vad den här frågan, hur den ser ut. Bara att börja i att man kanske kan dela liksom att nu är den här frågan som ligger på bordet. Men nu säger du att du tycker att den borde hanteras på det här sättet. Och det håller inte jag med om. Vad är det som gör att vi hamnar lite olika? Att man liksom nyfiket och öppet närmar sig det just ideologiska. För det är väl där det bränner till då. Men med medvetenhet om att i ett första steg kanske vi kan enas om att nu är det de här frågorna som ligger på bordet. Varför hamnar vi olika? Jättefint. Johanna Gustafssons Lundberg, stort tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Tack för att ni har tittat på det här inslaget från Lunds universitets digitala bokmässa. Och vi har alltså samtalat om boken Människan och etiken, välgrundad moral i en polariserad tid. Tack så jättemycket. Tackar.